sladdar, stearin. Alltså egentligen har vi inte köpt så mycket tyger utan att liksom bygga upp tyger utav alltså vardagliga ting egentligen. Jag heter Matilda Morati. Och jag heter Petra Högström. Vi kommer från Göteborg. Ja. Nu har vi gjort det här projektet tillsammans som en liten sidogrej kan man säga. Men annars jobbar vi som designassistenter båda två. Ja, vår kollektion Bits and Pieces består av det är tre klänningar kan man väl säga. En body och två klänningar. Mm. Vår utmaning har väl varit att jobba med lite konstiga material. Ja. Vi har också jobbat med lite annat arbetssätt när vi jobbar direkt på dockan och just att det heter Bits and Pieces. Det ska komma mycket folk och ska få se vad vi har gjort. Och... Att det är väldigt hög nivå ändå kan man säga.